Jojo bitches och välkomna! Som ni vet går de flesta av Jonas pranks ut på att skada eller förstöra eller bara inte ha någon mening överhuvudtaget. Som att skicka upp en mobil med heliumballonger eller skjuta någon med paintballgevär mellan benen eller sätta vaxplattor på hela kroppen. Oftast har det ingen mening eller bara gör ont eller bara förstör. Så jag tänkte lära Jonna en läxa på allvar hur det är att få saker förstört. Som ni vet så älskar Jonna sitt hår, hon älskar smink och hon är jättenoga när hon gör samarbetsvideos och visar upp kläder och smink och sånt. Så jag tänkte ge mig på att förstöra faktiskt allting. Här har vi den här bajsmossen som ni vet. Och jag tänkte, kan man färga håret på Jonna med den här kanske? Här har jag lite plastpåsar. Och här har jag plastfolie. Så nu ska ni få se vad man kan hitta på med detta. Jag tänker förbereda lite. För Jonna är iväg nu. Och sen ska hon spela in den här videon. Och jag tänker avbryta den på ett mycket tråkigt sätt helt enkelt för hennes skull, men ett jävligt roligt sätt för er som kollar och för mig. Så glöm inte att tumma upp den här videon och hashtagga team Jockiboi, så kör vi. Hej på er, idag tänkte jag göra en back to school video. Nu tror jag att alla skolor har börjat igen, så därför tänkte jag visa lite produkter som jag själv hade tagit med mig till skolan om jag hade gått i skolan, men nu är jag inte göra det. Men jag vill tipsa er i alla fall. Och den här videon är i samarbete med JFR.se. Så nu kör vi. Läppprodukter, det är någonting som är ett måste för mig. Jag har alltid... Så kan man ha en pennvässare i byrålådan eller vart man nu har sitt smink. Jävla as alltså. Hallå? Jag är här. Men sluta! Lägg av! Gå! Men sluta! Hallå! Hallå, ja? Åh, jävlar, vem fan har gjort det där? Alltså, dri... Vem har gjort det där? Kan du äta något? Ja, vem ska hämta? Alex? Men, alltså, det svängde ju! Hunden? Vem? Jocke! Kommer, vem fan har gjort det här? Va? Här har du handduk. Vem har fan har gjort det här? Kan du sluta? Ja, men torka av då. Ja, men jag ser ju ingenting. Ah, det svider alltså. Är det du, Jonna? Det luktar... Varför får du alltid förstöra mina videos? Alltså, vem i helvete har gjort kan det här? Kan du sluta och hjälpa mig då? Alltså, jag försöker hjälpa dig. Hur såg han ut, killen som kom? Men jag... Hur såg han ut? Jag hörde dig springa för att du skulle slå mig! Få se, är det du där under? Men kan du sluta? Kan du bara hjälpa mig? Jag ser ingenting, det svider svin mycket! Får jag bara säga en sak? Men, jag tror aldrig du har varit så här lik Chewbacca på riktigt. Kan du sluta? Kan du hjälpa mig? Jag ska hjälpa dig. Men sluta alltså! Fan, du ska alltid förstöra mina jävla videos alltså! Det går den här vägen till toa. Så. Förstör jag dina videos eller? Har du dött? Jonna, rör dig! Vad gör du? Jag kan inte andas, det luktar skit! Skulle du bara stå där och inte andas? Nej, jag väntar på att det ska... Fan, kan du hjälpa mig att sätta bort det från ögonen så jag kan se någonting så jag kan slå dig sen? Ska du slå mig? Vad fan tror du? Jag var helt säker på att du typ skulle bara... gå in och göra så som du brukar, men att förstöra en video så här. Ärligt alltså! Fan! Jag vet inte vad det ser ut som. Det ser ut som någon... Men käften bara! Det ser ut som en Ronja Rövardotter som har ätit bajs i skogen istället. Så jävla rolig! Vad fan ska jag göra med videon nu då? Jag tror inte videon är det värsta. Du sett hur du ser ut, Jonna. Nej, det har jag inte! Sluta! Har du varit ute med Birk och ätit bajs i skogen? Åh, herregud! Ja, in i duschen. Men fan! Ja. Hade jag fått tag i den här killen, jag kan lova, jag hade nackat honom. Men dra härifrån, det är fort som fan! Du har bajs på dig också, så du vet det.
Har du ätit bajs? Du filmar dig själv istället. Ser ut som du har ätit bajs alltså. Du har i ansiktet. Ser ut som du har ätit bajs. Пока дозрелые не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект. Айди эффектом фемик, лови эффект и пей так. Наш диалект способен поломать твои свилины. Без стиля, без усилий, мы лишь вирус на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха. Гипнотизируем, ведь разум подчиняется звукам. И эта мания, подобно настоящей магии, то разрывает от начала до конца твое сознание. One,